Hej Lukas, jag hoppas du har det bra i Tyskland. För jag har det bra i Sverige. Vi har det väldigt fint, så vi kommer att kunna bada. Snart kommer vi ha sommarlov. Så vi ses nog i sommar, om det inte händer att vi ska åka till Japan i sommar. Men jag tror vi kommer att ses. Nu måste jag sluta skriva, för jag måste städa mitt rum nu. Så ha det så bra nu. Hey.